4-2-seger mot Gävle, berätta. Ja, det var väl inte riktigt vad vi hade tänkt oss. Vi har ju som mål att vi ska tvåsiffrigt mot alla lag i den här serien. Det är målet. Sen vann vi 14-2 tror jag. Fyra. Ja, vi vann i alla fall stort förra gången vi mötte Gävle. Men de har lärt sig av sina misstag så de backade hem ganska rejält. Och de fick 2 bollar på oss, kontringar. Vi slarvade lite då. Vi sov i första och andra tycker jag. Tredje vaknade vi till liv. Ja, målvakten gör en riktigt bra match. Alltså hon stod för en fin insats och hjälpte Gävle ganska mycket. Vi skjuter mycket utanför och i skottäck också så vi gör det lite lätt för dem. Men, ja. En tråkig match men vi vinner i alla fall, det är huvudsaken. Hur gick tankarna där efter halva när det står 0-2? Ja, så det var ju tungt men vi kände hela tiden att vi kommer sätta det här. Får vi in en så kommer det rinna igenom. Vilket det gjorde, vi fick in en där i slutet på andra vilket var viktigt. Så vi kom in med lite självförtroende i tredje. Sen så tryckte vi dit dem. Det är lite tråkigt att vi inte sätter den i powerplay också. Vi hade ju ett sånt läge, gjorde vi ingen mål men det kommer väl. Vad tycker du om din egen insats? Ja, den är väl stabil. Jag är inte inne på någon bakåt, det är jag nöjd över. Inne på mål framåt, men ja, jag kan bättre. Vi hade velat gjort mål. Mm. Nu har över halva serien gått. Hur skulle du summera den så här långt? Ja, men det är över förväntan. Vi är obesegrade och vinner stort de flesta matcherna och bra stämning i laget. Men sen blir det ju så här också. När det går enkelt så till start, alltså, det kommer en dipp till slut och den kommer väl idag. Vi gjorde vår sämsta insats tycker jag för säsongen idag och vi vinner ändå så vi får vara nöjda. Nu väntar jul och nyårsuppehåll. Hur ser julen ut för dig? Jag åker utomlands på tisdag. Ja. Så jag ska njuta på stranden, fira jul där och ha det gott. Andra delen börjar med derby. Ja, alltid kul med derby. Jag tyckte det var riktigt roligt att spela före derbyt. Mycket smällar och lite hett temperament. Passar mig, jag tycker det är kul.